Trycker på den och sen så börjar den så här, räkna i sekunder. Så för att stänga av den trycker man på den igen. Vad gör du? Filmar! Jag kan inte bara zooma så här. Du måste... Så här gör man marängfish. Man tar lite glass. Och så tar man maränger. Och sen krossar man dem. Här är Elviras smörgrädde. Det är inte smörgrädde. Det är smörgrädde. Det är liksom så här. Ja, det smälter i solen. Så gör man så här. Bara 3 maränger. Sen tager man en banan. Vilket härligt ljud. Jag kanske ska typ ha den där också. Jag ska. Det blir en banan. Så. Sen tager man ett glas. Jo, jag har glas som går åt till botten. Men jag tror att vi har en till glasspaket. Och då kan vi inte ha 2 liter i den här. Jag tror pappa sa att det hade 2. Det blir bra så. Och så måste man ha sån här. Åh, vad fint du gör. Jag skär banan. Det måste bli jämn storlek, okej? Ja, man kan ha en annan. Ska du ösa på bananen bara? Ja. Okej. Utav världens längsta film, mamma.